Ja, Victoria, sista träningen innan Skire på hemmaplan. Vi ska börja lite om eran elitseriestart. Obesegrade leder i elitserien, släppt in 6 mål, gjort väldigt, väldigt mycket mål framåt. Är ni nöjda så här långt? Ja, men det är klart. Vi leder ju, så det är inte något att klaga på så. Men vi är absolut mer kvar att ge. När ni pratar om just det mer att ge, jag pratade lite med Andreas här för ett par dagar sedan och han sa exakt samma sak. Med allt ni har gjort så här långt, det känns som att ni är någonstans väldigt högt upp i er egen nivå. Men du säger att ni är ännu mer att ge. Ja, det går ju såklart att bryta ner i detaljer och på så sätt. Vi har ju lite mål kvar vi vill uppfylla. Mm. Kanske sätta lite mer hörner, förbättra det. Men ja, det är klart, vi har bara släppt in 6 mål, men det går alltid på att jobba i defen. Mm. Så det finns, ja, det finns lite kvar att bita i. Mm, vi pratar defensiven, du är längst bak där och få vara med i det här laget som har ett lag som jobbar väldigt hårt ihop. Det är det som kanske ligger tillbaka och ligger i grunden för att ni bara släppt 6 mål. Vad är din bild av er defensiv? Alla tar ett otroligt jobb, både från anfallare, mittfältare, alla bidrar otroligt hårt och vi jobbar väldigt starkt med, och det är något vi säger inför varje match, att vår prio 1 är alltid defensiven. Mm. Sen kommer offensiven på ett snöre, på ett rullande band. Mm. Så alla är medvetna om det jobb som ska göras och det är väl därför det funkar så pass bra också. Mm. Och det jobbet ska göras imorgon mot Skire, vad vet vi om Skire? Ett ungt och lovande lag. Brukar säga att de har framtiden för sig, men de har fått ihop något bra i år. Slagit Skutskär bland annat, så att ja, vi får se upp med deras fart framåt. Mm. Och sen så närmar sig den här matchen som jag antar att man pratar lite extra om, Västerås. Det är ju alltid bataljer mellan dem, annandagen mot Västerås här hemma. Hur mycket är man liksom sugen på just den matchen? Otroligt sugen. Alltid kul att möta Västerås. Blir alltid bra matcher, bra tempo, bra fart, 2 bra bandylag. Så att det är klart att den ser man fram emot väldigt mycket. Men först är det Skire som gäller. Mm. Jag har sett på träningen. Jag har lite extra sällskap också där ute. Bland annat 2 stycken från Storbritannien. Berätta lite om vad gör de här och vad har de gjort med er så här långt? Nej, men de är här och hälsar på. Kollar hur det går till för oss. Ja, men de har varit med på vår träning igår, är med idag också. Med på våra övningar, kollar hur vi gör och vi kan komma och bidra lite till dem samtidigt som vi får lite utbyte från dem. Så det är jättekul att ha dem här. Kommer vara här och bevaka även imorgon. Stämmer. Härligt, lycka till imorgon.